illegal. Nej, du behöver inte tolka det på det sättet. Jag vill bara att konsten ska kunna utöva sig i det fria rummet. Ja. Man behöver inte jaga in dem som klakrotter i tunnlar. Nu känner jag att jag har väldigt mycket som jag vill att säga ett tag. Så jag tänkte prata på ett tag. Nu ska vi se. Jag säger att vi värderar inte, jag tror det var Jimmy som pratade om det. Vi värderar inte konst. Vi säger bara att det som är olagligt är inte okej. Sen får man väl tycka vad man vill om vad som är lagligt eller olagligt. Men det som är olagligt är inte okej i Stockholm. Och att inte acceptera det som är olagligt, det kan inte vara censur som jag ser det. Men varför får då inte Graffitifrämjandet ha sin vägg på... Låt mig komma till punkt där. Om jag känner att, måste svara på ja, jag ska försöka se. Får ni fråga sen efteråt om ni inte tycker ni har fått svar på det ni vill ha svar på. Nu ska vi se. När det gäller skola, kulturskola, så... hoppas jag verkligen att lärare inte känner att de beverkar det fördolda. För om det är så att de känner att om de vill prata om graffiti, att de då må översätta sina elever att nu får vi vara lite hemliga här. Det tror jag ju är kontraproduktivt. Dessutom om man inte vill att eleverna ska ut och måla illegalt. Så att ja, det, så tycker inte jag det ska vara. Och det tycker inte jag. Så tycker inte jag man ska tolka vår policy. Det är självklart måste bildlärare i vanlig skolundervisning eller i kulturskolan i bildundervisningen kunna ta upp graffiti, prata om det på olika sätt. Det tycker jag är självklart. Det är en konstform som andra. Det tycker jag inte att vi ska ha någon nolltolerans emot. Tycker man det, tycker jag man övertolkar vår policy. Varför nämner vi illegal graffiti och inte illegal kubism eller illegalt barockmåleri? Ja, det är uppenbarligen inget problem vad jag ser. Jag vet inte om det är någon som känner att det är väldigt mycket klotter i form av illegal kubism i Stockholm. Men problemet är att det målas graffiti illegalt. Och därav behövs det en policy kring detta. Så kan man säga att ja, det som är olagligt borde aldrig vara okej. Men uppenbarligen så behöver vi ha den här policyn som vi ser det. Nu ska vi se, just det. Socialdemokraternas syn på detta har ju som sagt ändrats något då. Men det är fortfarande så att Socialdemokraterna i alla fall i kulturnämnden ställer sig bakom nolltolerans mot klotter. Och då är vi ju tillbaka i den här frågan, ska man nämna illegal graffiti eller inte i policyn? Och det kan man ju diskutera, men som jag ser det så kan det vara motiverat just för att vi vill täcka in den här bredden. Vissa anser inte att om man har målat något som man kallar graffiti på en vägg där man inte har tillstånd där det är olagligt, så kanske man inte vill kalla det klotter. Nej, men då säger vi att inte heller illegal graffiti är okej. För vi vill inte ha sånt som är illegalt helt enkelt. Men vill man definiera illegal graffiti som klotter, ja då räcker det att säga att klotter är förbjudet naturligtvis. Men jag tror att man behöver ha med hela den här. Det är liksom en försök att göra policyn lite tydligare och inte låta den vara så vidöppen som den hade varit annars. Sen är det väl så att den här policyn ibland har övertolkats. Så många anser att en del av det du nämnde där och som Svenska Dagbladet har skrivit om är utslag av att man tolkar vår klotterpolicy, så är väl en del sånt som har varit övertolkningar av den policyn. Men jag vill ändå komma tillbaka till det. Det är intressant att följa Botkyrka, hur det går där naturligtvis. Det tycker jag är jätteintressant. Botkyrka bestämmer hur de vill ha det, och vi andra 24 kommuner i länet var och en bestämmer hur man vill ha det naturligtvis. Men definitionen i frågan, man vill ha en legal, en laglig vägg. Det man egentligen vill ha är en kommunal vägg som kommunen ska fixa och ge tillstånd till. Och då är frågan, är det en kommunal uppgift? Alltså är någonting, censurerar vi någonting bara för att inte kommunen fixar en graffitivägg? Jag tycker inte man kan kalla det censur. Förlåt, har det kommit något sånt förslag? För jag kan inte dra mig till minnes ett enda exempel på att där i den här debatten har väckts några önskemål om kommunalt subventionerade väggar. Alltså det har aldrig varit, jag kan inte komma, är det någon, hjälp mig, om jag har inte kommit på något enda exempel på att någon har velat ha en kommunala skattesubventionerade. De förslag som ni har här som vi kommer prata om, det är väl på kommunal mark, antar jag, som kommunen ska ställa upp med. Det är bara en vision med, ja, det finns ingenting om vem som ska äga frågan eller vem som ska finansiera. Och då får man ju återkomma till det. Om det kommer förslag på väggar i någon annans regi, så får man ju överväga det i varje fall, så att säga. Men kommunen kommer inte fixa några väggar. Det är ju det som är utslaget av vår policy. Nej, men är det någon som har bett om det överhuvudtaget? För jag bara tänker på det utifrån Madeleine Sjöstedts blogginlägg igen där hon tar ju upp huruvida lagliga väggar skulle skattesubventioneras eller inte. Men varför tar hon upp frågan så? För att debatten har inte alls handlat om skattesubventionerade väggar. Men då får man ju berätta hur det är man tänker sig det ska se ut. Så får ju, om kommunen behöver ha en röst i det, så får ju kommunen pröva. Vilket det. Vilket för oss tillbaka till det här med graffitifrämjandets nej från att ställa ut på mötesplatsen. Och då landar vi i det här som Marcus var inne på också. Att. Nej, jag menar min moderata. Ja, att. Jaha, jag tyckte om Mats. Nej, precis. Att vi, som vi ser det, så finns det en risk för att legala väggar ökar illegal graffiti och klotter. Och den risken är vi inte beredda att ta.
Men då finns det ju så, då kan vi slå fast det finns inga möjligheter. Det blir en återvändsgränd. Ni håller med om det också. Om man kräver att man ska få måla på en vägg som kommunen ger tillstånd till på ett eller annat sätt. Man måste söka tillstånd, men man kan inte få tillstånd. Om, är det så? Om man anser att man är censurerad, om man inte får måla på en vägg som kommunen på ett eller annat sätt fixar. Nej, det handlar om en egen vägg. De vill köra dit en egen vägg på jul. Hålla en workshop i graffiti. I mötesplats, på mötesplats Stockholm, som är den här skridskobanan på Medborgarplatsen. De ansöker och får ett nej med hänvisning till stadens klotterpolicy. Det specifika fallet där känner jag inte närmare till. Men jag berättar exakt alla detaljer nu. Det finns ingenting mer att lägga till eller att missa i den här frågan. Hur ställer du dig till det? Alltså vi säger ju nej till legala väggar som kommunen på något sätt skulle ge tillstånd till eller annat. Men och om man då anser att man då är censurerad eller att man ens demokratiska rättigheter inskränkta för att kommunen inte ordnar på ett eller annat sätt, vi ger tillstånd till en legal vägg i gatumiljön i det offentliga rummet. Jag försöker bara förklara vad det är vi säger. Vad det är vi menar. Det finns, men vi har ingen, alltså graffiti är en konstform som man får utöva som andra konstformer, men inte. Kommunen fixar inte. Det handlar inte om att kommunen ska fixa någonting. De ska bara säga, ja, ställ den där. Ja. Men det går inte. Du står fast vid att det inte finns något problem med att man säger nej till detta. Alltså, det blir ju en prövning i varje enskilt fall, men hittills så... Nu har ju prövningen visat nej. Och hittills har vi ju sagt nej till olika förslag. Mm. Och det är väl en ganska tydlig signal från Stockholms stad naturligtvis utifrån den här policyn som ju också, som vi har sagt, är en hård policy att vi inte vill se några legala vägar. Det finns